Jonas Gumbel heter jag och jobbar på Stiftelsen Svensk Industridesign och är programansvarig för programområde hälsa. Och jag sitter här med Thomas Edman från Värmland och jag tänkte att du skulle få presentera dig själv till att börja med. Ja, Thomas Edman heter jag och jobbar på landstinget i Värmland. Jag är ganska nyanställd på landstinget men har funnits i och runt landstinget ett tag och jobbat med en så kallad innovationssluss för vård. Men har en längre bakgrund bland annat på Stiftelsen Svensk Industridesign och jobbat med designfrågor och designutveckling i ganska många år. Men sen ganska nyligen då på landstinget för att vara med och jobba upp våran satsning eller landstingets satsning på innovationsarbete. Att starta ett innovationskontor. Vi ska nog inte heta så, men något namn ska den ha så småningom. Och strategin i det innovationsarbetet kommer att vara patientinvolvering, tjänsteinnovation och tjänstedesign kommer att vara verktyget som vi använder. Så mitt uppdrag är att vara med och bygga upp det helt enkelt. Det är så, Värmland har ju bestämt sig för på högsta ledningsnivå att satsa på patientinvolvering. Kan du berätta lite grann om hur det kommer sig och liksom bakgrunden kring det och var ni befinner er nu, liksom, om man tänker sig top down? Ja, top down. Jag tror att det finns säkert många svar på den frågan naturligtvis och jag har inte riktigt hela svaret. Så jag får ta den lite grann utifrån en mer personligt svar på det. Och min personliga resa var den att sedan ett par år tillbaka så engagerades jag i att vara med och driva en sån kallad innovationsluss. Det är ju fokus där på att hitta enskilda individer egentligen eller lead users som man ska prata sådana här forskiska och identifiera och hitta dem och stödja dem i utvecklingen av de produkter och tjänster som de vill starta. Men när jag kom in i det här jobbet så hade jag hela tiden haft den ambitionen att tänka att ska man jobba med innovation och det med designtänkande i en vård eller offentlig sektor, då är det en mycket större fråga att jobba med hur man innoverar vården självt och hur man sparar pengar. Att innovationer inte bara nödvändigtvis behöver spridas medels kommersialisering så en produkt på marknaden, utan att det är förmodligen en större och viktigare fråga hur bra lösningar i vården självt sprids från ett sjukhus till ett annat eller från ett landsting eller till ett annat eller en kommun till ett landsting eller hur det där nu går till. Så att jag hade från min egen sida så hade jag börjat det här jobbet och gjort en del experiment med personer som jag lärde känna inom landstingsvärlden med att involvera patienter och brukare och sådär i olika saker och ting. Och någonstans i den resan så förstod jag att det parallellt pågick en strategisk satsning direkt från högsta landstingsledningen där man hade identifierat just patientinvolvering som ett strategiskt viktigt område och man bildade för kanske drygt ett år sedan en ganska bred strategigrupp med kopplingar direkt till ledningen om hur skulle det här se ut i landstinget. Och någonstans kom det där att bli ganska snabbt samma sak och flöt ihop. Så det är klart att då behöver man katalysatorer och en sån för oss har ju varit de här Vinnova-utlysningarna som har funnits då kring testbäddar och att möjligheten att jobba med den blev liksom en morot. Så under våren så var det ett ganska hårt och digert arbete både med personal men också hela vägen upp i ledningen att formera en ansökan till Vinnova, som egentligen faktiskt säger två saker om man ska vara ärlig. Den säger dels att för det beslutet tog vi den processen och vi i det här fallet är ju landstinget att vi ska bilda ett innovationskontor för våran egen skull. Det kommer vi att göra och gör alldeles oavsett om vi får några Vinnova-pengar eller stöttning någon annanstans ifrån. Det är ju en egen satsning som vi vill göra. Och att vi i den satsningen med det här innovationskontoret faktiskt ska ha fokus på patienterna och deras anhöriga och låta deras upplevelse vara underlag för innovationsarbete så att det blir ett tillägg till vad vi gör i våra kvalitetsarbete och linarbete och andra saker. Så det beslutet tog vi då någonstans före sommaren och genom att då söka Vinnovas testbäddspengar så tar vi ju naturligtvis också på oss och hoppas kunna utveckla en roll där vi kan vara med och bidra med det som vi lär oss på en större arena ihop
mer på SVID eller ihop med forskningsinstitut som vi har med oss då, SP och Interactive lite grann och akademin och de svenska designföretagen som vi också har med oss här någonstans. Kunna bidra med den kunskapen till andra. Nej, men så om jag förstår dig rätt så finns det ett tydligt uttalat stöd från högsta ledningen. Hur ser det ut i övriga organisationen? Känner ni redan nu att ni liksom har mellanchefer och personalen med er på det här spåret? Eller var befinner ni er i den delen? Ja, var befinner man sig med sådana här satsningar? Jag tror man kan, även det är en fråga som har många svar. Det är fortfarande små organisationer. Vi pratar om de här design- eller innovationscentrarna som finns i landstingen. Och nu är ju Värmlands läns landsting inte det största landstinget precis, men det är, vi pratar ändå om 7-8 000 personer, så det är klart att det tar ett tag innan alla vet om det. Nu har vi ju en stor draghjälp i och med att vi har haft en innovationssluss som har rullat i ganska många år, ända sedan 2003. Så därför finns det mycket folk som på något vis kan koppla ihop det som vi nu ska göra ihop med det. Också sant är ju att eftersom högsta ledningen har supportat detta så ställs vi ju hela tiden på scenen i chefsdagar och andra sådana här aktiviteter för att man ska börja liksom identifiera sig med det här. Så jag skulle säga så här, det är självklart att vi inte har en superbred och att alla 8000 medarbetare känner till detta och är med på tåget än. Men vi har både ett top-down och ett, vad säger man, omvända. Bottom Botten, up. bonus, blanda, engelska och svenska är typiskt. För vi har en massa folk, både enskilda innovatörer och vi har redan idag en lista av projekt som skulle lämpa sig att jobba med tjänstedesign som innovationsmedel som är önskade av personer allt från undersköterskor till mellanchefsnivå. Jag tror att jag har säkert 10 sådana projekt som vill göras. Liksom. Så problemet nu är ju att hitta resurser till alla dem och hitta rätt människor och rätt sätt att göra dem på i det här uppbyggnadsskedet. Och också hitta system att hitta ännu fler än 10, för det är klart att vi behöver fler än 10 förslag, men vi behöver också ett sorteringsinstrument och säga okej, vilka är de bästa här? Så planen är egentligen att liksom rulla igång ett antal projekt och få det här tankesättet med personcentrering och liksom genomsyra verksamheten med projektets, det goda exemplets makt på något vis. Eller finns det andra strategier kring hur ni liksom vill rulla ut arbetet som helhet? Ja, det är väl en pågående process. Vi är ju precis i början, så exakt hur det kommer att bli, det vet jag inte. Arbetet rapporteras ju direkt till högsta ledningen, till landstingets ledningsgrupp. Så det är klart att det finns en långsiktig ambition ifrån ledningen att det här ska bli ett viktigt bidrag till vad vi gör i landstinget. Och då får vi jobba tillsammans med att bredda den liksom, basen för det på alla nivåer. Sen är jag ju ganska övertygad om att vi samtidigt behöver vara ganska smala i det här. Det är ju inga ändlösa resurser som vi har att jobba med i de här projekten idag, utan de är ju faktiskt ganska begränsade. Och då gäller det att välja bra grejer och goda exempel och få dem att flyga och vara inspirerande. För den stora nyckeln lägger sig, så lite grann är det ju ändå så här att jobba med innovation och patientinvolvering och tjänstedesign och den typen av verktyg är nytt för de här. Så idag så tror jag det är inte riktigt en mognad för en avdelningschef någonstans i vården att säga att nej, jag gör om min budget här och beställer ett tjänstedesign- och innovationsprojekt och så satsar vi våra kulor på det. Där är vi ju inte riktigt än. Man är villig att lägga personalresurser så, men än så länge behöver vi addera någonting för att få de goda exemplen. Så det börjar vi med. Vi rullar igång några projekt här redan, där vi har några små som vi redan har startat här direkt efter sommaren och vi har några till som ska igång under september. Jättebra. Då tror jag vi ger oss för idag och jag hoppas få återkomma och höra lite mer kring Du hur det sover. går i dina konkreta projekt nu och goda exempel som byggs upp. Men då hörs vi vid nästa tillfälle helt enkelt. Det gör vi. Tack för idag.
Hej då!